båda stallarna stod tomma så funderar vi väl på vad man kunde göra med dem. Ja, klädesaffär tyckte Maria som jag tyckte inte var så roligt. Och då kontrar jag om och säger att då skulle vi ha en däckverkstad. Bara för att vi skulle få en kontrast. Ja. Och sen kom någon av oss på att vi skulle börja. Jag tror att det var jag. Ja, jag tror att det är jag. Ja. Du vet, de ska inte vara helt runda. Det är hantverk. Ja. Istället för att sitta framför tvn och prata med varandra så har vi mycket trevligare här att stå bakom och göra det samtidigt. Tycker du det? Ja. Gården här köptes av min farmor och farfar 1918 i samband med att de gifte sig. Och sen är min far då född här på gården och bott här hela sitt liv. Och sen har då jag tagit över den efter det och nu har vi då Tumregården. Jag är ju uppvuxen med tumretanter runt omkring mig. Det är alla bakar tumre i Norrland, det gör man bara. Vi gräddar dem ju bara en 4-5 sekunder när vi ska göra det här mjuka brödet. Sedan har vi den här varianten med det hårda. Då tar det ju några sekunder till. Och det hårda är ju en annan hållbarhet. Om man förvarar det torrt och svalt så kan du ha det hur länge som helst. Här är en liten uteplats för de små. Kan man sitta och fika. Så kommer det väl en liten koja här tänkte jag. En sån här gammal kåta som man kan sitta och grilla. Maria hon är väldigt visionär och väldigt framåt. Idéspruta, väldigt engagerad i det vi gör. Här kan man väl ha lite stockar och lite grejer för barnen att hoppa och studsa på. De tycker om det, och röra. Och så piltavlan där och så ligger mamma och pappa och käkar tumbror och rullar i hängmattan. Vilken underbar bild. Det skulle vara jättehäftigt om vi kunde ha massa hängmattor. Eller vad tycker du om det? Tänkte jag ha där borta vid grönskan en rad med hängmattor och så kan man ligga där och dingla och titta upp i träden och så serverar vi lite goda rullar. Mm. En god MC-tidning. Ja. Kan det bli bättre? Nej. Och här är mitt bastuprojekt. Jag sår lite i förväg och sen så får han fundera ett par månader. Sen så kommer han tillbaka och då brukar det bli riktigt bra. Den kommer att stå här ungefär, med en veranda, utsikt över slätten. Och här kan man också bara vara och käka en tunnbrödrulle med renklämma. Renkött, riktigt saltat, torkat. Mm. Nästan lite Norrland på Söderslätt. Jag tycker det är underbart. Ja, varsågod. Mjölet släpper under kakan. Nu är ju en bit av drömmen, den är ju här redan. Vi ville starta upp den här verksamheten och bedriva företag. Och få det att växa och vara stolta över att få verka inom Söderslätt. Vi har ju snart bakat alltihop. Man lär av varandra och vi tänker olika och det gör ju också att vi är framgångsrika tillsammans. För vi hjälps åt att lyckas. Och att vi ser att det finns oanade möjligheter. Det finns allt möjligt vi kan göra här. En äkta skåning, han svittas endast när han är då. Så det är viktigt med tobak.